Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Det var en väldigt smidig logistik här, så att en bra uppstyrd resa hit och lite mer kock på plats här, så att allting är perfekt, så att det är ingenting att klaga på. Hur ser uppladdningen ut annars för en Europamatch? Skiljer det sig någonting från en allsvensk match? I grund och botten så är det ju samma princip. Det är klart att om man ska vara riktigt ärlig så är det inte så mycket krångligare att ta sig hit egentligen än att ta sig till Norrland eller Sundsvall eller Gävle, om man ska vara riktigt ärlig. Så att det har fungerat jättebra. Sen så är det ju självklart förberedelsen ligger ju framförallt i att nu är det väldigt varmt här, det är en tryckande värme. Nu tror jag att det, vad vi förstår jag att så det skulle bli kanske något kallare och lite mer regnet imorgon, så, vilket jag tror inte är någon nackdel. Sen handlar det ju fortfarande om att kunskapen om motståndarna är ju aldrig lika bra som man är hemma, utan det är klart att nu har vi spelat en sväng, nu blev det väldigt speciella förutsättningar, som att vi fick möta dem med hemman mer så pass lång tid, men vi tror att vi förväntar oss ett ganska sådär ett tryck från motståndarnas sida där de kommer gå för att göra flera mål, det tror jag. Då ger det ju liksom lägen för er att sticka upp, kanske kontra in ett mål. Ett mål som skulle betyda väldigt mycket i bortamålsregeln. Ja, det är klart att vi hade hoppats på ett bättre resultat och vinna i Helsingborg. Men gjorde vi inte det, och i fallande skala efter en vinst så oavgjort resultat med noll insläppt mål ger oss i förutsättning att vinner vi matchen i morgon så går vi vidare. Är det så att vi går vidare på ett 1-1 resultat och 2-2 resultat också, så på så sätt har vi ganska goda förutsättningar att ta oss vidare till nästa nivå. Hur känns läget i truppen? Det är bra tycker jag. Jag tycker vi har tränat på bra över längre period. Vi är något sköra i och med att vi har haft lite skador som gör att jag tror att det laget som vi ställer upp med imorgon är ett väldigt starkt lag som vi ställer upp med och som är väldigt trygg i det. Sen så handlar det om att man behöver växeldra, och där så kanske inte den optimala situationen, men det är absolut inga ursäkter, utan vi har en bra startelva och också en bra bänk imorgon med lite unga spännande inslag också.